Kan du gå härifrån? Acceptera det. Ingen vill ha er här. Ni behöver inte skriva någonting om Fittja. Okej, gå härifrån. Ni har ingenting här att göra. Ni hotade mig med stenkastning och misshandel. Jag gör det. Jag är ingen som hotar. Förstår du vad jag menar? För ett år sedan granskade Expressen gängkriminaliteten här i Fittja som ligger i Botkyrka kommun. Och Fittja är ett av de särskilt utsatta områden som finns i Sverige. När vi idag kom tillbaka hit till Fittja så vid centrum står flera av de personerna som vi såg förra året fortfarande kvar. Och enligt uppgift då från polisen så är de här för att sälja just narkotika. Svarta sönder den här. Ja, ska vi? Jag skiter i om snuten här. Tror du jag är rätt från snuten eller? Ja. Sedan Expressen publicerade granskningen sommaren 2018 har en tredjedel av de av polis utpekade männen i Botkyrka-nätverket dömts för brott. Det handlar om grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott, hot mot tjänsteman, dopningsbrott, bedrägeri och flera fall av ringa narkotikabrott. En som dömdes för ringa narkotikabrott i juni i år stod i Fittja centrum när vi återvände dit. Under dagen idag har vi fått följa med en hundpatrull som har varit ute och letat narkotika. Vi har sett flera tillfällen då där de faktiskt har hittat knark som har gömts i buskar eller ovanpå olika dörrar och så vidare inne i Fittja centrum. Hela granskningen av flera hundra gängkriminella finns nu att läsa på expressen.se.